Så synd. Nej. Nej. Man har inte pappas nej. Bra. Så. Det såg riktigt ruttet ut, men okej. Okay. Riktigt ruttet, faktiskt. Den ser smutsigt ut. Jag ska hämta chips. Dina snacks var skitdåliga. Jalla. Tack. Kolla in, jag ska bara se om det blir bra. Rör lite så här då. Olof, det syns. Sist jag tittade, det finns en halv meter på sidorna som syns. Jag menar, mina kamera, kom nära mig. Fast det var så mycket bredd på sidan också. Jag klarar mig att hämta mig ett halv poäng. Jag är jätteglad. Grattis. Idag, jag är på hugget. Jalla. Jag är glad. Mm-hmm. Jag klarar min jävla tenta efter 2 år. Okej. Okay. Grattis. Vi ska, tack. Stort grattis. Tack. Vi ska köra. Dina snacks var skitfattiga, mannen. Ja, det märks att han har valt de skitfattiga här. Men de är jättegoda. Cheers. Han är de är jättegoda. Satten. Alltid köpt sådana små, de är jättegoda. Idag ska vi göra en rematch-variant av... Rematch. Och tyst. Säg du. Idag ska vi göra en sån... Vi ska ställa pappa en del frågor. Första gången... Första gången... Varför är du så aggressiv i min näsa? Första video så ställer vi pappa ett par frågor och så skulle vi visa... Abbo, vi har inte poänggrejer när man ska gissa. Ja, vi ställde pappa en del frågor. Exempelvis, vem av oss var jobbigast när vi var små? Och då skulle du säga ditt svar och vi skulle försöka gissa vem han skulle rösta på. Eller vem han skulle säga, och då får vi poäng. Mm. Mm. Jag gissar på att Filip är jobbigast, säger han Filip, jag får poäng. Ja, okay? Exakt, ja. Den här gången är det följarnas frågor. Okay. Så det är det som använder. De har ställt en massa frågor, jag har försökt välja ut de bästa. Återigen, vi ska försöka klura ut vad pappa gissar på. Gör vi det så får vi poäng. Det handlar inte om vad ni tycker utan vad pappa tycker. Ja, exakt. Okej? Ni hänger också med, ni får också jättegärna gissa, för nu har ni att känna oss allihopa lite successivt med varje video. Så gissa och skriv hur många poäng ni får i slutändan ungefär. Are you ready? Yes. Välkommen till onsdag med jag. Onsdag med jag. Onsdag med jag. Det här är onsdag med jag, det här är min merch. www.attack.se. Flippa inte med onsdag med jag här. Vem är fräschast, har bäst hygien? Det här är inte svårt. Du får inte utgå från vad vi skriver här. Du skriver vad du själv vill. Ja, det är sant. Vad jag tror, så. Alltså, ni alla fräscha, men någon ska välja, va? Jag tror det är du. Yeah. Ja, jag tror också det. Det är Abush utan tvekan. Ja, Abush också fräscha. Bäst hygien, alltså jag tänker så typ. Alltså, vad tänker ni på? Ja, okej, när det kommer till akne och sånt, Men när det kommer till klippa naglar, Nej. Han valde det där. Ja. Ja, jag fick poäng. Just det, jag får också poäng. Som jag ser. Nej, jag fick inte poäng. Jag fick poäng. Jag har 2-0. Abush är mer hygienisk. Jag syftade på... Okay. Men vi utgår från hans perspektiv. Ja, precis. Jag vet, men jag vet inte att jag fick inte poäng. För jag tolkar som pappa tolkar, där fick jag poäng. Men du är lite mer noggrann på sånt där. Tamam. Ja, det är bara bra. Som jag upplever. Men du får... De menar vi är smutsiga. Daniel, 3 timmar han står... Med andra ord, bro. Nej, faktiskt inte. Det är inte så. Nej. Vem hade gjort det till farfar först? Med andra ord, vem får barn först? Abraham. Du måste låta Abush gissa i alla fall. Han hade tagit Abraham ändå. Han hade... Nu tar jag. Ja, nu gjorde så att han fick poäng. Alla fick poäng, skitsamma. Vem av sönerna har gett dig flest sömnlösa nätter? Typ bara gjort så att du inte kan sova för de är så jobbiga. Den här är också enkel. Yeah. Det är lätt att skriva. Vänta, låt oss gissa. Så bra fråga. Det är följarnas fråga, den är skitbra. Det är enkel för mig. Vem av bröderna är latast? Ja, den också. Oj. Har ni besvarat? Abraham. Ja. Så många stenar ni kastar på mig. Det är följarna, det är inte jag. Jag lovar, det här är följarna. Det har jag gjort det. Det här är följarna, det är inte jag. Men det kommer till sanningen, kolla bevis. Okej, vem ställde jobbigast frågor när ni var små? Det är lätt att besvara. Lyft. Det är lätt att besvara. Vänta, visa att jag har fått koll. Filip. Ja. Skriv alla Filip. Ja. Vad tror du? Vad bra frågor. Ja. Jag var den enda som ställde frågor. Vem av er är snålast? Den här är svår.
Jag har alla tre. Ja, vänta, jag måste alltså, tänka. Pengarmässigt, tidsmässigt, med vad? Det behöver inte vara pengar. Det behöver inte vara pengar, bara typ självisk på ett sätt. Typ, tänker inte... Ja, jag vet. Ja. Bra. Abraham. Ja. Exempelvis, jag är den enda. Jag kan komma hem och hämta typ 7 flagg Red Bull hem. Yeah. Om någon behöver skjuts någonstans där ni kör. Du är alltid så du sitter hemma och spelar. Eller så gör han det, men gör inte med att fatta vilt. Vad snackar du om? Jag skjutsar dig hela tiden. Ja. Så här, om jag ska be Daniel med skjuts, han bara gör. Det är alltid en kamp. Exakt. Yeah. Det är helt rätt. Vem är generösast? Alltså, Jamert, vi ser. Generös. Ja, fan är Jamert, man låter som en Pokémon. Generös, Ni är så sega, mannen. Kom igen. Herregud, varför tar ni 7 timmar? Så bra frågor. Det är jättebra frågor. Daniel, jag vet. Filip. Jag visste det var Daniel. Tog du Filip? Yeah. Skyll dig själv, du fick inte poäng. Jag är bara generös med pengar, men du är generös med allt annat. Vem av oss är konstigast? Vänta, vad svarar du? Svarar Daniel eller Filip? Daniel. Ja, bra. Vem av oss är... Kan du säga poängen först? Jag har 6, han har 5, du har 7. Vem av oss är konstigast? Och vi alla är konstiga på olika sätt, men vi får inte tolka det på det sättet. Så jag gör så här. Vi får inte tolka, mamma, vi vet inte. Du berättar sen hur du tänkte. Alltså, konstigt, vad menar ni konstigt? Filip! Alla tog Daniel. Alla, du Daniel, du tar Filip. Men vet du varför det är konstigt? Abraham är konstigast när det kommer till plötslig aggressionskick. Det är olika. Det är olika. När du blir arg, du är en ny människa. Ja. Ja eller nej? Ja. Ja. Du är konstig för ditt kroppsspråk, mannen. Och för att trida överallt. Och jag är konstig för jag har 80 personligheter. Så. Ja. Det går inte. Nej, alltså det, vem är mest romantisk? Den är också svår, för ingen i vår familj är romantisk. Det jag kan hitta. Jag tror jag vet. Jag svarar direkt. Vet du vad? Jag tror ändå. Vad är romantisk, kompis? Men kolla, romantisk egentligen, det är, ni tolkar kanske så glatt, men det är ingen romantisk. Av oss går och köper ros. Ingen är rosmänniska i vår familj. Nej, ingen faktiskt är, inte. Ingen är ros, ingen är men, mys. Jag kan tänka mig att du kan, va? Ja, tog du mig? Exakt, jag tog också. Jag romantisk! Ja, jag tog också där. Bara mitt sätt att visa romantik till tjejer är att roasta. Okej, kolla. Tog du Daniel romantisk? Yeah. Man, kom igen. Jag tror han har den sidan faktiskt. Jag tog Abra. Kolla, ni... Jag ska få poäng bara. Varför tog du mig? Inte ni. När det gäller såna djupa grejer du kan tänka dig. Vi ser någon fyller år. Vi ser så. Men det är inte tänker på... Jo, för kolla. Hans kreativa sida är det. Du säger, kan köpa en blomma till den. Alltså innan någon annan reagerar. Ska man inte göra det? Eller någon i familjen reagerar och säger ja. Typ, du tänker på det. Du har din kreativa sida också. Typ. Men bara om jag är på dejt med en tjej. Ja. Tror du jag har någonsin köpt en blomma till henne? Ja, du kommer och kan göra mycket mer. Jag tror båda era sidor kommer fram där. Ja, mannen, jag har mitt sätt att visa romantik för dem. Jag roastar dem och kallar dem fula. Jag har sett de andra sidorna också. Precis. Jag vet, har själv inte sett dem. Ja, men det är, vem av oss är mest atletisk? Atletisk är typ på sporter och grejer. Okej. Uff, den är svår. Nej, för jag tycker faktiskt att den var svår. Nu, jag har jättemycket luft, men jag tycker inte den var svår. Jag tycker det är Filip. Ja. Yeah. Exakt, vad ska vi säga? Du tog dig själv. Kolla, jag ska förklara. Du är fysiskt starkare än vad jag är. Du menar springa och hoppa hopprep och... Inte bara springa och hoppa hopprep. Taekwondo jag. Jag ska berätta. Taekwondo jag. Tennis, badminton, volleyboll, vad du vill. Fridrott är vad jag. Vänta, vänta. Vem vann SM? Du, faktiskt. Men jag snackade ändå. Kolla, nej. Men kolla, jag har tittat på er alla när ni spelade matchet till exempel. Du var lite mer. Även Daniel hade den kampen, men Abraham är långt ifrån den där. Ja, det är sant, det är Abraham, det är, han ska bara blocka boxing, teknik och sådär, ja, okej. Okay. Det är sant. Ja. Vem av oss kommer skämma bort sina barn mest? Jag tror också jag vet om det. Oh, den är svår, det är mellan två stycken. Vem kommer skämma bort sina barn mest? Det är mellan två stycken. Det är jättesvårt. Jag har redan. Men det är svårt. Skämma bort sina barn. Alltså jag är inte skämma bort utan bortskämd. Alltså köpa mest grejer för dem hit och dit. Kommer ha svårast att vara hård mot dem. Det är jättesvårt. Köpa mest presenter till dem. Har ni valt? Jag har valt. Det är jättesvårt, vet ni det?
Bort kan jag inte besvara faktiskt. Ta vem du tror, pappa. Vi vet inte. Inga av oss har barn. Det är mellan dig och Abraham visar jag, men jag kan inte. Faktiskt. Okay. Va? Ja. Bara ta någon. Ta. Ja. Det är jättesvårt, Abraham. Baba, Bas, Marmosha. Okej, Filip. Jag tycker Abraham. Ingen tog Filip. Jag tog Daniel. Ni båda tog Daniel. Vet du varför jag tog Daniel? För att Daniel kommer ha svårast att säga nej när hans barn säger jag vill köpa en data. Han kommer inte kunna säga nej. Faktiskt inte. Om de gråter och vill ha en data, du kommer köpa den. Jag tror det. Nej. Jo. För du har mammas... Men, kommer jag och babba, mina barn kommer ha militärbarn. Kolla, nej. Det är fel. Du ser så. Men tro mig, det kommer inte. Nej, jag hade inte. Jo. Jag litar inte på honom, han kan vara hård. Kolla. Men jag fattar att jag kommer vara hård. Vet du, nej. Tror du jag kommer mjukast mot dina barn? Jag tror det. Nej, inte mjukast, men du kommer inte låta dem vara typ behöv, om du behöver någonting. När du kommer till mat, jag kommer köpa allt. När du kommer till jobb och grejer, likta i utbildning och sånt, allt. Vill de ha en enda märkeströja, gå och jobba. 15 år jag skiter i, gå och jobba. Du kommer skämma, du kommer inte skämma. Du ser så, men jag tror inte. För varje märkeströja jag köper, de ska köpa till dig. Det ska vi se. Du ska se. Jag tror inte. För att jag ville, jag har aldrig haft fina kläder som ni har haft. Jag har aldrig haft såna situationer som ni har haft. Och jag vill inte att ni ska leva den livet som jag har levt innan när jag var ung. Ey, vi förstår. Det är därför jag fick köpa till er det som... Men bara, vi menar inte att du har skönt på det, vad jag säger. Jag säger bara att vi har inte behövt leva det tack vare dig. Ja, men det... Men, om jag hade köpt dem allt, de hade aldrig heller behövt leva, uppleva svårigheter på något sätt. Som jag, vem av dina barn skulle du vilja... Om du måste vara instängd i ett rum i en månad med en av oss. Mm. Instängd i ett rum. Ja. Vem av oss? Daniel. Pappa, låt oss gissa, mannen! Vi alla visste det redan. Alla hade tagit. Alla visste det var Daniel. Mannen Daniel hade legat så och kollat på taket och sagt... Kolla, hade det varit ni två, det hade vi sagt. Ni två hade vi sagt små. Hade det varit jag och pappa, pappa hade gett upp på livet. För jag hade pratat mot en vägg. Det var den enklaste frågan verkligen. Vem ville du mest kasta ut från huset? Usch. När vi var yngre? Låt oss gissa. Ja, gissa. Ja. Det var nära, många gånger. Abla. Abraham. Vem är mest irriterande, Clay? Yft. Hej då. Ni menar genom hela växten? Uppväxt, irriterande. Filip. Ja. Jag älskar att det är han du vill stänga ut ur huset, men på något sätt jag är den irriterande. Vem tror du skulle gifta oss med en kvinna som du minst skulle acceptera? Stort också. Nej, det här är svårt. Det finns olika sätt. Mannen, man skrattar inte. Vi ska se. Alltså, det är svårt att säga. Klä. Jag vill höra pappas motivering. Ja, kolla. Det är svårt att gissa. Men jag kan gissa mellan två igen. Okej. Okay, det är mellan det och Abraham. Ja. Va? Exakt. Jag tog Daniel, mannen. Ja. Alltså, jag kollar på honom. Han kommer 100% gifta sig med en vegan, mannen. Han gifta sig med halv portugisisk, halv rysk vegan. Ja, men kolla. Om han vill... Alltså jag säger till er, ni, alltså så ser jag på er. Men vem hade visat på då? Det gäller Abraham, någon av er ska... Men vänta, driver du? Varför vit? Vänta, jag hade haft... Vänta, hade jag kanske poäng, vilken tar du? Filip eller Abraham? Vi kan diskutera... Välj en av dem, jävla! Jag trodde om jag väljer då tar jag Abraham. Alltså de här... Jag faktiskt, där håller jag inte med dig. Han kommer hitta en fru mest lik mamma. Ja, då det tror jag inte heller. Ja. Av oss tre, du kommer hitta en fru mest lik mamma. Ja, vi ska se. Min kommer vara jätteuppkäftig, ingen av er kommer palla med henne. Jag kommer knocka henne några gånger. Det du snackar. Sådär, jag pallar efter med Filip nummer två. Vem kommer vara mest sträng mot sina barn? Sträng? Ja. Ska vi gissa, Filip? Ja, ja. Vem tror ni? Jag tror det faktiskt. Du är inte så sträng. Nej. Jag tror det. Du kommer älska dina barn mer än du har alla. Ja, men bara för att man är sträng betyder det att man vill älska dina barn. Mina, jag kommer inte älska mina barn. Alltså, nej. Ja, men nej, jag menar inte så. Bara, vem av oss tror du kommer göra sig av med mest pengar på onödigt skit? Enkel, jag kan besvara det. Gissa ni. På en, ingenting slösa pengar. Ja, bara alltså... Nej, vem slösar pengar på mest skit? Ja, alltså skit, vad är skit? Du kan också göra det. Jag på mest skit! Ja.
Vänta här nu. Ja, kolla. Jag fick ett poäng i alla fall. Kolla, du kan lägga jag la på Abraham. Vänta, du kan kolla. Lägga saker på mycket skit, men du är fortfarande väldigt så alltså du okej, okay, utan du gör det för att du förtjänar, fattar du? Inte bara det, utan att gå in på siffror. Mängden jag har sparat på vad jag har tjänat är över 90% på senaste 4 åren. Ja, ja. Kolla, kolla. Jag har tjänat... Ja, men du kan fortfarande ligga på grund av det är dåligt att ligga på. Det är dåligt att ligga okay, på... Okej, om vi alla har skit. Om vi alla har samma 20 000 att spendera, vem kommer spendera dem på mest skit? Du. Oh. Nej, vänta. Alla. Nej, han kommer inte. Jag! Nej, jag tänker inte så. Jag tänker att du vänta, kan... Vänta, va? Ja. Jag tänker att ha råd att ligga på massa skit därför. Men har du 20 000 kronor tack! Så vet du fortfarande. Jag har mer pengar att spendera, jag kommer lägga det på mer. Jag har inte mer grejer. Okej, vänta, innan vi har 18, innan någon av oss har ett jobb. Ja. Vem la pengar på mest skit? Jag, du eller Daniel? Du. Abraham. Det minns jag inte. Det var det Abraham. Han, det var det Abraham. 100%. Det man tolkade. Det var det Abraham. Skitsamma, ni tolkade så, ta era poäng. Jag är jättearg. Ja. Vet du hur mycket pengar jag har sparat de senaste 4 åren? Jag har slaktat mig nu 7 gånger i rad. Vem av dina söner tar mest ansvar? Det här kommer riktigt paradoxalt. Ja. Jag är så här, jag bryr mig inte. Filip. Så personen som... Hur kan du ta mest ansvar? För du tar mest ansvar när det gäller ditt jobb. Ja, och allt det här, då har du allt annat ansvar. Så tar du. Men gäller det annat så tar du jag bor inte ansvar. Hemma. Va? Vi bor här nu mannen, de har varit här i några veckor. Jag tar du, inte vinst men du tar inte idiot. Hur vi tolkar frågan är vem tar mest ansvar karriärmässigt, långsiktsmässigt? Skit ja, i det. Vi ställer frågan, jag fick poäng på pappa. Jag tar poäng. Vi kan diskutera efter. Men lyssna, det där är bara en, vad heter det, punkt. Ja. Men det är inte bara karriär, det är ansvarig. Om vi går ut och festar, ja. Vem av oss två kommer se till att problem inte inträffar och vem kommer mest skapa problem? Det kan ingen av oss kontrollera, om det kommer så kommer det, då hanterar vi då. Va? Jag måste stoppa dig en timme för att du ska hamna i bråk. Nej, ja, det där stämmer inte mannen, så aggressiv är jag. Jag överdriver, men det är alltid jag som säger, gör inte så. Vi är ute på en festival här. En kille går in i dig, du vill knocka honom, jag måste dra dig därifrån. När var detta? Några år sedan, men ändå. Ja, några år sedan, det är nya tiden. Jag fattar vad du menar, men överlag, jag tar inte bara ansvar över min karriär, jag är alltid ute över alla faror. En rånare kommer att jaga honom, jag måste säga till dig, du kan inte jaga rånare med en yxa. Ja, ska jag lyssna på dig? Ska jag vänta på att han ska komma in? Ska du bjuda honom skitsamma, på kaffe? Det är en annan diskussion, ja, det är en diskussion, men det är allt där det kommer till faror. Ja, men nej, ni hade suttit och bjudit honom på kaffe och grejer, jag har inte tid med sånt. Skitsamma. Jag har lämnat dem inte. Ja, de ska vänta, han ska föra en dialog med honom. Kolla, nej, ja. Han ska säga till honom vad som är rätt och fel. Han är död innan han hinner öppna munnen. Jag håller med dig. Jag var kompis med honom. Jag var för skilt. Till och med. Jag sprang här och han sprang där bakom honom. Ni sprang på oss. Ja. Man hör hans skrik. Abraham. Hade inte du en sån skogrej? Vem bryr sig mest om sitt utseende? Alla. Men nej, ta någon. Ta en. Ta en. Det går inte. Alla bryr sig, men vem tar hand om det mest? Jag kan inte besvara. Okej, vem är minst benägen till att gå ut med typ fula kläder på sig och ofixat hår. Det är Abraham. Enkelt. Abraham. Han är som jag. Ni är likadana, jag vet. Jag är skräp och jag säger inte att det är fel. Jag bara tar vara ärlig. Du kan gå med kalsongen ut. Det är olika saker. Vem av oss är mest försvenskad? Den här är svår. Oha, alltså vi äter inte sån här skiten. Jag äter. Det var inte så. Lämna dem. Nu stör man, jag gör så här. Jag kan inte visa upp. Vad står de i vägen? Är ni för texten? Ja. Så. Okej. Det här äter ingen, man kastar. Det är ingen äter. Men jag också måste kasta. Ja, men varför? Nej, de här äter vi ändå. Jag äter jag. Varför gör ni så? Så finisseriga. Men jag vill inte ha dem så nära mig. Tamam, här. Så. Så jobbiga. Vem har varit mest för svenskad? Du har inte ens svarat. Skriv så ska du svara. Så det är så äckligt. Ja, va. Ja. Smaska. Fy fan. Filip. Va? Vänta, Daniel. Ja, va? Men alltså vi två var ändå uppväxta i koppar och det ena och det andra. Ja, men... Kolla, jag tog också Filip. Jag tog du. Kolla, jag ska förklara. Vi har typ samma tolkning där, tänker du? Jag och Abush hade mer gatuuppväxt. Mm. Det var det du syftade på, eller hur? Ja. Yeah. Du var yngre än oss. Jag umgicks ofta med alla de äldre. Du var... befriad från den skiten. Så han är inte lika hård på det sättet, grov.
Nej, exakt. Men jag är den enda som har kommit och sagt till pappa, bara innan jag gifter mig, jag ska vara sambo med min tjej i minst 2 år. Det är sånt. Sånt minnar har jag. Men det är inte för svenska. Det är inte svaret, men gåven och gåven. Jalla, fortsätt. Vem av oss skriker mest? Herregud. Det är enkelt, vi behöver inte ens fråga. Är det jag tänker inte ens visa, för till och med som... de vet svaret. Jag svär. Ja. Okej, okay, jalla, säg poäng. Men det är du som det, du behöver inte för... Kan du bara säga att jag vill ha min poäng, mannen? Ja. Vem är mest aggressiv? Alltså det där... Ja, okej. Okay. Ni kollar ta på mig bara direkt. Skriv. Nej, jag skriver. Är jag aggressiv? Nej, du är inte aggressiv. Men du har också aggressiva sidor. Ja, det är sant. Nej, man. Vänta, det är sant. Men, kolla. Nej, du kanske ser aggressiv ut. Nej. Min aggressivitet är konstant. Den ligger alltid här. Yeah. Du kan gå härifrån hit och banka hål i väggarna. Ja, det har hänt en gång, mannen. Ja, men du kastar en gång definierar inte vem jag är, mannen. Det är inte en gång, bror. Det är kontinuerligt från hela vår uppväxt. Du kastar våra fucking skor och grejer. Jalla, visa. Jalla, Filip. Vänta här nu. Är jag mest aggressiv? Det är normalt att kasta skor, bror. Det är normalt att banka. Vänta, jag vill höra motivering. Du är smart, du är duktig. Men du skriker unödan. Psykologiskt så har jag skrikit det bara för att jag känt mig nytt tystad. Men bror. Alltså, kör, jalla. Bror, aggressiv. Jag är inte aggressiv. Nej, du är inte aggressiv. Jag är irriterad. Men du kan också gå härifrån zup till, jag vet inte, nivå 100. Men jag har varit tvungen att göra det för att matcha din energi. Ja, men då är vi båda aggressiva. Nej, vänta. Här har vi vittne. Jag har bara blivit aggressiv för att matcha hans energi. Vi låter Daniel avgöra detta. Nej, ni har fått poäng, jag har inte fått poäng. Nej, ingen fick poäng. Nej, låt dem. Alltså, båda kan bli aggressiva på olika sätt, men... Jag är bara aggressiv när det kommer till orättvisor. Alltså, min befogad. Tack, min aggression är befogad. Tack. Nej, Filip, det stämmer inte. 100%. Jag har haft mer rätt till min aggressivitet. Ja, du har haft rätt, men det är inte frågan. Men fortfarande, fast den är min befogad, frågan. Det betyder inte att du gör fel ibland. Jag har 100% att du gör fel. Ja, exakt, så pappa har rätt där. Vem tror du är mest shaitan? Shaitan. Ja, ni, vem är mest ormig av oss? Ja, men det kan... Men kolla, du... Om du säger shaitan, det är något än på skoj. Det är ormig, det är helt annat. Ja, vem är mest... Shaitan, inte orm. Faktiskt, mannen. Ja. Vänta, ja, shaitan är smart också. Eh? Shaitan är smart också. Alltså, vem är mest... Ja, shaitan kan vara smart också. Det... Shaitan behöver inte vara något... Det är ju... Alltså, det är inte den som är mest ondast. Det är... Vem är mest strategisk? Vem är mest... Vad heter kalkylerande? Ta, Filip. Ja. Ja, jag har alltid sagt det. Hemma jag har alltid varit, sen jag var liten, varit jätteärlig. Men om jag går ut på gatan och någon vill spela spel med mig, ja, men det, jag är mest shaitan. Nej, det är inte shaitan, det är smart. Vem av oss är roligast på fest? Det är enkelt. Det är också enkelt. Och det är Filip. Jag tycker jag. så synd. Nej. Man har inte pappas nej. Så synd om dig, mannen. Men vet du varför han är roligast? Han är roligast för Daniel. Han är lätt att hänga med. Han är jätteäng, han är dramafri. Jag och pappa är likadana på fest. Jag och pappa är den som står. Ey, det här är jag och pappa på fest. Dans, skratta, hitta på, var roligt och skämta. Men han är enklast att skämta med. För att om jag och du är väldigt irriterade, vi ändå... Ja, vi sätter stopp. Precis. Dani går till dit. Nej. Han har kul. Dani, vi har inte upplevt Dani på sån sätt. Han kan skratta för sig själv, det är inte bara... Det är fan är rolig. Baba, du får ett samtal från ingenstans. Okay. Och någon av oss tre säger, bara jag behöver din hjälp nu, kom. Jo. Vem med störst chans är det? Okej, svara inte. Ja, men det är så du säger, Filip kanske. Jag tycker Abraham. När har jag ringt dig och frågat? Han har kommit och frågat mig om jag behöver hjälp. Men jag har aldrig ringt honom från ingenstans och sagt att jag behöver hjälp. Kolla på mig så, det är sant. Sen om du har fått en annan bild. Det var jag syftade på. Jag syftade på Helsingborg 3 på natten. Ja, men det var inte jag. Det var polisen som ringde. Det är något helt annat. Det var inte jag som ringde. Det var inte frågan. Jag tänker inte på såna grejer. Alltså om ni personer ringer mig. Om ni personer ringer mig, vet du. Men när har jag ringt dig och sagt att jag behöver hjälp? Nej, inte hjälp. Så vi ser, kan hämta mig från stan till exempel.
Det kan vara hjälp. Okej, det är sant. Det behöver inte vara. Det behöver inte vara. Vet du, jag tror Daniel. Det var Ica när bilen krockade. Han ringde där och sa att bilen har krockat. Han krockade efter en vecka med körkortet. Han krockade med bilen. Kolla, det är det där du måste man ringa. Men ser, för... Alltså, men jag kan ringa dig och säga bara, ja. Jag har inte körkort. Ja. Kom hämta mig. Ja. Vem av oss är mest kärleksfull? Kärleksfull. Ja, den är jättesvår. Ingen av oss är ingen är kärleksfull, men jag har en lite. Faktiskt, ni alla är kärleksfulla för min del. Men om jag väljer, då kanske kan jag ta Daniel där. Mm. Jag tar Filip. Jag tog också mig själv. Nej, vet du vad? Du är, men kolla Daniels. Jag har sett Daniels sidor komma fram väldigt mycket. Ja, det är sant. Utan att han är mest omtänksam. Ja. Men om någon av oss kommer från ingenstans så ska någon familjemedlem en kram. Ja, det är jag. Ja, men ja, det är det jag menar. Jag håller med dig. Men han har visat dem också. Han är omtänksam. Han är bekväm. Han är omtänksammast. Får jag besvara lite så här? Kolla. Kärleksfull. Vi ser så. Du får gäster, du får främlingar, du får alla möjliga människor. Daniel kan bemöta Daniel. Om man får, vi säger alla kan få. Vi säger vi får gäster. Daniel är mest som kan ställa upp. Han kan ta hand om deras små barn, vi säger. Vem av er tar hand om deras barn? Nej, du bara snackar lite grann och du går därifrån. Daniel kan vara med dem i timmar. Det stämmer. Ja, det är kärleksfullt. Det är inte kärleksfullt. Men bara jag får ta hand om de vuxna. Kolla. Abraham, sista tiden han tog mer än vad jag tog. Du är inte här, du är i Stockholm. Vilka men när jag har varit hemma innan, är det inte jag som alltid får gå och hämta glas och gå... Ja, men kolla. Det är era beteende, om jag får prata, det era beteende, det är olika. Men sista tiden som vi hade gäster från Holland, Abraham tog hand om dem. Jag var inte hemma. Men kolla. Han gjorde mer än vi vanliga brukar göra. Ja, men snacka genom tiderna. Inte bara när jag har gjort det. Jag var inte hemma. Kolla, sista tiden. När Filip var hemma. Du får räkna med när Filip var hemma varje dag. Om Filip hade varit hemma, kanske han skulle inte sitta med dem, vad vet jag. Ibland men han beter sig så. Jag snackar innan kändiskapet, innan han var innan upptagen. Då var det Filip. Satt med gäster och pratade med vuxna. Exakt. Och som vuxen och så. Men han... kärleksfull, det är annat grej. Kärleksfull. Ja. Daniels kan ta hand om... Jag fattar. Du sitter som en vuxen man och pratar med dem. Det är inte kärleksfull. Kärleksfull, alltså... När man tycker sig inte om, tar hand om och... Han är mer empatisk. Exakt. Mm. Vem av er har gjort mest skit som pappa inte vet om? Hur ska jag veta nu? Ni ställer frågan. Vem tror du? Allt kommer upp nu. Men nu kommer jag kan säga nu. Det, men det är okej. Clay. Jag gör så här. Gissa. Jag ska gissa. Va? Jag tror, jag vet inte. Jag är osäker. Abraham. Mannen, jag har varit ärlig sen jag var 5 år. Du har inte varit ärlig när du var 5 år. Du är ärlig. Nej, 10 år. Men, kolla, ärlig. Tog du Abraham? Du är ärlig. Men, han ställde frågan inte så vem är ärlig. Han säger, vem som gjorde mest skit. Som du inte vet. Vänta. Vet du inte det mesta? Nej. Du var inte ärlig, men de första 20 åren sa inte det. Nej, vi går inte upp. Du ställer frågan. Tamam. Men jag vet att jag tog mig själv. Men du har kommit undan med mycket. Nej, jag ska förklara. Om du gör så här mycket skit, okej? Okay? Ja. Okej? Okay? Pappa känner till detta. Mm. Okej? Okay? Detta känner han inte till. Nej. Men det är jättemycket. I mitt fall, jag har skött mig med det mesta av tiden. Mm. Så även när jag har gjort små grejer, det har varit... Men om man samlar de här små grejerna... De är en tiondel av ditt skit sammanlagt. Jalla, vi går vidare. Ja, det är vad jag menar. Men han har inte förväntat sig av mig. Nej. Han har förväntat av dig. Men kan du inte berätta... En grej. Jag kan berätta att... Han måste berätta. Detta vet du inte. Detta är jätteroligt. Detta är du kommer få respekt för Abraham. Veta. Jag gick i grundskolan, högstadiet. Några vänner visste inte att de ville göra inbrott i en stuga. Jag sa nej. Jag tänker inte hoppa i, okej? Okay? Vänta. Okej, jag sa nej. Kan du tänka det? Vänta, Clay! Filip. Clay, jag tänkte nej. Jag vet, om jag hamnar i skit, jag också. Speciellt här var mycket skit redan. Du hade slaktat oss. Grundskolan. Högstadiet. Vilken klass var det? 8-9. Okay. 8 tror jag. Och så, jag tänkte jag kan inte, men jag uppväxt med lojalitet. Och så som du alltid berättar den här historien om byn och militären. I mitt huvud, jag ska kriga för mina bröder. Eller hur? Så vad jag gör är, om de hoppar in och grejer i grejerna.
vi hade svenska kompisar som åkte iväg och lämnade oss. Var Abraham med? Nej, Abraham var inte med, men Abraham kom in i bilden snart. Vi är typ fem sammanlagt. Två svenskar springer iväg. Det var då jag ringde dig, eller? Två svenskar springer iväg. Två blattar är kvar inne. Jag vet inte vad jag ska göra, men jag kan inte lämna dem, eller hur? Så jag tar det i koloniområdet, en spade. Och står så bakom väggen. För om någon kommer, jag måste skydda mina bröder. Dina bröder, ja. Så ska jag skydda dem, okej? Okay? Så jag hoppar inte i. Men jag kan inte heller lämna dem. Egentligen är jag medskyldig där. Men jag var 14, minns jag. Så gick jag 8-7. Så jag, det finns inget, det här är inte problem. Så jag bara vaktar dem. Och sen dess umgicks jag inte med dem. Men jag kommer hem, Abush får reda på detta. Okej, okay? Ryktet sprids. Vännerna. Abush får reda på det. Han säger till mig, nästa gång något sånt händer, säg till mig, jag gör det. För jag har fått så mycket skit. Om du får skit en gång till, om du också får skit, pappa kommer få hjärtattack. Ser du så omtänksam du är? Jag har gjort mycket skit, men jag tänkte på din hälsa. Men vet du vad? Nu ser jag till kameran, vi ser till följare. Tro mig, om någon annan hade berättat, jag hade inte trott. Aha, nej, jag fattar. Men ärligt talat, du hade han menade att... Nej. Sen sålde vi den i stunden. Gjorde vi på riktigt, de gjorde. Att du har gjort sån skit som jag inte alls visste. Och jag kunde inte förvänta mig. Det är intressant. Kolla. Kolla. Det betyder att det finns mycket mer än detta. Detta är typ nyckelhändelsen. Detta är det stora. För det är inte långt, jag har förkortat den. Men samma dag skulle jag gå ut på fest och därför lät han inte mig. Ni lät mig gå ut efter 12 på natten. Han lät mig inte mig. Klockan 11 skulle jag vara hemma. Jag kommer ihåg när han sa att vi ska vara hemma. Klockan 11 skulle jag vara hemma. Sen hamnade mina vänner i slagsmål och brisen kom och tog dem. Så det var bra att jag gick hem. Du visste. Det är jättebra. Han hade jättemycket respekt till honom. Jag ska veta när vi ska göra. Jag umgicks inte med dem sen dess. Jag har också stått en kille en gång. Vänta. Mannen går ifrån det. Du skulle råna. Han skulle råna. Han blev rånad istället. Men sen dess umgicks inte med dem igen. Men förstår du min press då? Jag får inte göra ett misstag. Gör jag ett fel, jorden går under. Det var vad Abraham sa till mig. Ja, men du, så jag måste vara så här, perfekt 24-7. Så mycket trodde också på det och ville inte smutsa ditt sätt. Vem av er kommer mest sannolikt att lämna era föräldrar på ålderdomshem? Ingen av oss. Ingen, va? Hej då. Vem är mest lik att kugga teoriprovet 10 gånger? Jag har bara ett svar här. Och jag ska förklara varför. Alltså, grejen är, vi båda har redan tagit körkort. Jag har inte tagit det, men jag har inte mest lämplig att kugga ett teoriprov 10 gånger. Ja, nej, det är det. Jo. Nej. Okej, om vi inte hade körkort. Vem av oss är mest lämplig att kugga ett teoriprov 10 gånger? Ja. Ja, ni har besvarat så. Jag har sett vad Abraham besvarat så. Abraham. Vet du varför det är Abraham? Han kunde läsa ett kapitel i boken. Ett. Bara ett. Det här lilla av hela den boken. Alltså, jag ska gå och ta körkort, jag ska gå och göra teoriprovet nu. Precis. Ett litet kapitel trodde du var klar. Ja. Sen hör jag honom 6 på morgonen komma in i mitt rum och boxa i dörrar och vara arg för att han klarar sig. Här var det. Ingen fattar hur din hjärna funkar. Vilka av bröderna skulle klara sig i krig? Jag har en stark tanke här. Ja, men den här är lätt för mig. Jag tänker inte ens gå djup in. Ja, den här är jättelätt för mig. Jag vet inte nog. Vem skulle klara sig mest i krig? Ja. Abraham. Du tog Filip, jag tog Daniel. Vet du varför? Han har överlevt allt i sitt liv. Han kommer överleva ett krig också. Han överlevde jordbävning, en trillade från ett berg. Han har 70 grejer till. Han kommer trilla i en grop och sen bara stanna där. Han kommer vara förlamad. Han kommer somna under och vakna efter en månad och överlevt kriget. Hur många poäng har ni? Hur många poäng har du? 5, 10, 15, 19. 19. Oh, jag vann. Jag har 18. Är det klart? Ja. Yeah. Du har 17. Dani vann igen! Bra, Dani. Ja. Du känner verkligen pappa bäst. Jajamän. Men nu till exempel, nu när jag säger någonting till honom, han känner av vad jag tänker. Mm. Det gör jag också. Ja, men du visar inte att... Nej, jag argumenterar emot. Ja. Även om du vet att jag har rätt och du ska säga någonting till mig, att jag ska vara tyst. Vet du hur min hjärna funkar? Även om jag tycker någonting är rätt, jag vill alltid förbättra det. Men varför, Olof? Så om du säger till mig... Om jag säger att det här smakar... Lolo, du säger den här är blå. Jag kommer säga att den har faktiskt nyanser av lila också. Ja, men varför? Så jobbig. Ja, varför? Alltså, vad är det du vinner det? Så det var allt för dagens video. Länk i beskrivningen till min podd om ni har missat min podd. Jag har länk till merch också. Flippa inte med merch. Prenumerera, gilla och kommentera om ni har någon liknande video igen. Och thank you to father. Thank you, father. Säg någonting till dem. Vad ska jag säga?
Allt är detsamma. Jalla, säg. Prenumerera, vad är det? Ja. Och tack för att ni ställer frågor. Bra. Ja, det är inte mer än det. Så yes. Tack.